Om folk bara insåg vidden av den här upptäckten så skulle Dr. XY få Nobelpriset direkt. Det är nyfikenheten som har drivit den kontroversiella Dr. XY att våga gå sin egen väg, trots att många ur etablissemanget gjort allt för att motarbeta honom. Om den här vetskapen kom fram skulle nämligen ett antal Nobelpris falla och läkemedelsbolagen skulle förlora miljarder. Därför de hatar mig. De här människorna som står för den etablerade kunskapen. För det som jag har kommit på, det gör att de måste tänka om. Om de vill hjälpa folk att bli friska från sina åkommor, så måste de tänka om. Inte om de vill ta bort symptomen. Det kan man göra med acetylsalicylsyra och sånt där. Har man lite ont så kan man ta en värktablett och så. Men varför har man värk? Och vad är det som händer i kroppen när det gör ont? Det var det jag ville veta. Och då började jag mikroskopera.